Good morning America! We're going for a run. Jag kan säga att det är en helt annan värme här nu än vad det var våra första dagar här. Jag trodde ju att det bara var i Miami som det var så mycket varmare, men man känner att den värmen är här nu också. Så pray for us att vi får luft. Shit, vad varmt det är. Vilken av bilderna tycker ni är bäst? Om du... Oj, men gud, de var jättefina. Mm. Nu pappa på gång och ska instagramma. Du har ju ett helt management här innan du ska posta. Ja, vi sitter på var de lika frukosten nu på hotellet. Och jag har för första gången beställt en av deras hemmagjorda juicer. Och det var typ så här kale, celery. Så det här kan gå hur som helst. Men den var fräsch. Här har pappa tagit på Miami Beach. Det var ju faktiskt riktigt kul. Fast det är not my copy. Det passar nog en influencer. Det var mycket sämre. Okej. Okay. Men det går ju bra när det är annat i också. Mm. Men att dricka ren och skär selleriost, det är fan inte trevligt. Selleri ska vara en Bloody Mary. Ja, sant. Jonas, jag tyckte alla var jättebra. Sen har jag... Jag vet, ni känns som att ni tycker det är viktigare det här med pappas bilder än min. Sen har jag gått tillbaka nu till avokado toast så att det blir en sån även idag. Gick på dubbla frukost där idag. Okej, pappa har alltså en granola bowl och blueberry pancakes. Maple syrup. Här är min avokadomacka som jag har lagt till tomat på. Och där var vi på stranden igen. Alltså det är så varmt idag. Jag klagar inte, men jag bara konstaterar att det är helt sjukligt varmt. Jag vet inte om jag har blivit känsligare eller om det verkligen är en helt annan värme här. Men vi är ju van vid liksom Spanien-värme och det är ju också varmt. Men alltså det går inte att jämföra med det här. Oh, lite svårt att andas, men det blir att bada mycket bara. Men det är ju det att det är ju inte ens kallt i havet. Ni får hänga på även denna dag. Det lär bli en del solning nu på förmiddagen. Och sen så får vi se vart dagen tar. Det här är förresten vår sista kväll här i Fort Lauderdale. Imorgon bitti så går bilen mot Orlando. Och där ska vi kliva på fartyget. Så resan är långt ifrån över. Så jag hoppas ni är here to stay. Det här är ju lite mindre kul. Vad heter det? Alger? Sjögräs? Det förstör ju lite det vackra liksom. Men det är väl det här som händer. Dagens första dag. Woohoo! Show off. Vi är ju enkla människor i det här sällskapet. Så nu är vi tillbaka på den mexikanska restaurangen som vi åt på i förra vloggen. Men det var så sjukt gott. Så jag har till och med beställt exakt samma rätt också. Fish taco. Och så sitter vi här. Och idag har vi även lyxat till det med lite guacamole till förrätt som vi ska dela på. Det känns som att den kan vara riktigt god. Det ser lite ut som en lekplats här, men maten är 10 poäng. Kolla in den här guacan. Ser den inte fin ut? Vad blir det om man försöker ta för mycket? Ja, så är det mycket du tog själv eller? Jag tror mamma tar hem den här rundan. Kolla vad god den ser ut. Wow. Och jag har ju som sagt samma. Nu blev det ett litet hopp här. Vi blev nöjda tidigare idag i solen. Så att vi har gått upp, fixat oss. Och nu sitter vi i hotellets bar. Och avnjuter ett litet kallt glas vin. Innan vi ska gå på en båt. Det finns nämligen något som heter båttaxi här. Och vi ska ingenstans. Eller ingen speciell stans. Men vi tänkte att vi hoppar på den här båttaxin. Och sen hoppar vi av där vi känner för. Så får vi åka lite båt. Så det blir spännande. Jump on. Japp. Jag har på mig en väldigt fin klänning från
Adore i alla fall. Kolla här, mamma. Du vill ha din vin, eller? Ja, så jag vet inte hur det funkar bra. Pappas vinglas som satt in. You'll see the American flag flying on the top deck. Up to your left hand side, you'll see all those boats anchored out. That is the 30-day free anchorage. That's where a lot of people love to live off the grid. Alltså det är fan illa här på Åsvillan. Vi har klivit av båten nu och hamnat i en annan bar. Och jag har beställt en spicy margarita. Vad har du, mister? Salt, please. Salt. En gin tonic. Snyggt. And you, lady? Som en pinch och drink nästan. Vi har ju DJ här också. Hörrni, vi har hittat ett sushi ställe. Äntligen. Inte vet jag, eller min sushi såg inte så mycket ut för världen. Det var en tempura avocado roll. Säkert svingod, men den var ju inte jätterolig. Jämfört med mammas liksom. Spicy salmon roll. Såg lite trevligare ut. Men jalapeno. Oj, och pappa har en jalapeno. Yellowtail roll. Det är en ny dag. Klockan är runt 9 på morgonen. Och vi sitter i bilen som rullar mot Orlando. För att idag ska vi kliva på världens största fartyg. Idag går vi på båten helt enkelt. Så idag börjar våran Caribbean cruise. And the rest is history. Det lär ju inte hända skit mycket här i bilen då. Vi ska ändå sitta här i några timmar nu. Är det någon som har tagit en skurk? Ja. Så jag tänker väl att vi får pratas vid när vi kliver ombord helt enkelt. Så får vi se allt första gången tillsammans. Vad spännande. Okej, vi går alltså på båten nu. Det här har gått så snabbt och smidigt, jag har inte ens hunnit. Alltså vi hade förväntat oss att det skulle ta så mycket längre tid. Allting. Vi försöker bara ta in hur fucking stort allting är. Men nu är vi i alla fall på översta däck, I guess. Och det här är ju alltså en hel jävla, alltså badland. Kolla in det här. Vi har inte börjat åka än, men kolla vad fint det är. Här står det två jag känner. Du har en passion crisp. Vad var det då? Aperol. Ja, jag kan testa den. Här står det också ett band att spela. Och nu har de precis också ropat ut i högtalarna att våra hyttar är redo. Så vi ska väl bara dricka den här drinken nu och sen kika in hyttarna. Och jag har en egen hytt. Så det ska bli jättemysigt. Aldrig sett pappa så här lycklig. Men kolla här! Resväskan så klar utanför. Okej, men ses sen då. Oh my god, vänta. Det här är så mysigt. Här ska jag sova. Här har jag en TV. Och jag har en fucking balkong. Förlåt. Nu uppfattade man att det här fartyget skulle vara stort, men att det skulle vara så här stort. Man kan typ inte föreställa sig hur stort det faktiskt är på en sån här båt. Och alltså hytten, den är underbar. Alltså allt, jag förstår inte
hur man får allt att funka så bra på en båt. Nu har jag liksom stått i världens skönaste, mest rymliga dusch på en båt. Alltså, gissa vad som funkar här. Min Dyson! Alltså, nej, men ni kanske ser att jag har lite annat schvung i håret idag. Så det tackar vi Dyson-gudarna för. Och sen så har vi nu installerat oss i hyttarna. Jag har packat upp allting från min resväska in i garderoberna. Det är liksom bättre förvaringsmöjligheter här än vad det var på vårt hotell. Under sängen finns förvaring, så där har jag skjutit under resväskan. Så den är helt borta. Alltså, där är över alla mina förväntningar. Nu har ju den här båtresan bara börjat, men jag vill bara säga det. Att jag är väldigt imponerad. Jag kan visa er runt bättre i hytten någon annan gång. Men vi har börjat rulla, tänkte jag säga. Vi har börjat glida. Och än så länge känns det helt fine. Jag och mamma har faktiskt varit lite nojiga att vi ska bli lite så här sjuka. Så vi har med oss åksjuketabletter och åksjuketuggummin och hej och. Men vi får hoppas att det inte behövs. Än så länge känns det helt fine. Men nu ska jag sminka mig. Klockan har som sagt runt iväg. Klockan närmar sig 7. Och vi ska käka en middag 19.45. Och det är faktiskt det enda som jag är lite skeptisk kring. Maten. För det känns som att det är väldigt buffigt liksom. Samtidigt så kan jag ha en jävla barnmun ibland också. Så att finns det bara spaghetti och köttbullar så gör inget. Alltså absolut, jag uppskattar god, väl tillagad mat. Men det är inte därför vi är här. Utan vi är här för att fira min älskade far. Och alltså jag har nog aldrig sett han så lycklig. Alltså han har sprungit runt nu sedan vi kom hit. Och alltså han är så ivrig. Han vill liksom åka alla rutschkanor. Han vill gå på alla aktiviteter. Han vill äta på alla restauranger. Alltså han är ett barn. Och det är kul att se med tanke på att han faktiskt fyller 50 år imorgon. Nej, jag tror verkligen att det här kommer bli helt jävla otroligt. Och jag är så glad att ni är med. Ja, men jag är ju sist ut i vanlig ordning. Så att jag ska göra ett ryck nu och möta upp mor och far min. Så ses vi. Också att jag har värsta sminkstationen här. Alltså att... Så då. Duger det här för en första kväll på båten, tro. Nu är den ju lite skrynklig, men... Bear in mind att jag lever i en resväska just nu. Men låt oss be oss ut. Det här är bara för mycket. De har fel LED-lampor här. Det är därför det flimrar. Men jag har lite svårt att göra någonting åt det. Men nu har vi alltså slagit oss ner här vid vårt middagsbord som vi blivit tilldelade. Hur där förklarar... vi har alltså alla 7 dagar. Ja, samma bord. Vi har alltså samma bord på samma restaurang nu alla kvällar. Inkluderat, vi har betalat för det innan väl. Alltså det är väl ett paket man köper. Och sen så finns det ju massa andra restauranger här på båten, men då får man betala extra. Ja. Men jag trodde att det här skulle vara någon typ buffé historia, men det är det absolut inte. En hel meny vi har att välja på här. Och jag fattade jag rätt om den byts ut också. Ja, det är 7 olika teman på de här 7 dagarna. Får jag använda ditt huvud? Ja, precis. Demon. Ja. Då kan du vrida lite. Snyggt. Men du, absolut det bästa, det är att få vrida ner. Får filma ner? Kolla här. Här sitter de. Och så är det en våning till. Och så är det en våning till. Jävla fint alltså. Där har vi något mer fint. Filma lite snabbt, du vet. Ja, ja. De är ju sjösjuka. Man måste vara lite stadig på handen. Så här ser det ut. Nu har vi beställt, jag vet inte om jag sa det, men man beställer alltså en förrätt, en varmrätt och en efterrätt. Så det är 3 rätter. Det blir skitspännande. Vi har också som en liten regel att vi inte får beställa samma saker. Så nu får vi in 9 helt olika rätter. Ja, 9. Skål för det! Sista dagen var 49-åring. What? Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Jag viska leva ut i 100 år. Fyfallet leve för pappa. Älskade Jonas, 50 år idag. Hurra! Det har
har vi ingen aning om. Stark. Yngsta 50-åringen jag har sett. Har sprungit en mil. Ja. Helt underbart. Alltså det här är fan det bästa jag gjort. De har alltså en löparbana runt hela båten. Hur många varv? 15. 15 varv. Så den högra är walking lane och den vänstra är running. Springer man förbi så här. Då skålar vi mimosa då för 50-åringen. Skål pappa. Grattis. Okej, jag har alltså tagit någon wrap av något slag här med massa dipsåser och såklart en side av tomat. Jag vet inte, 50-åringen. Då har man inga begränsningar längre. French toast, en ja, lite amerikansk frukost, ja. Och så lite frukost. Här ser vi mammas. Du fick en liten hash brown. Äntligen har jag fått upp min första USA-vlogg. Det har varit ett jävla meck kan jag säga. Jag hann ju precis redigera klart videon när vi skulle åka från hotellet i Fort Lauderdale. Så att själva uppladdningen har jag fått göra härifrån båten. Och det har ju gått sådär. Vilket är fullt rimligt för att vi är ju också mitt ute i ingenstans. Jag tror den laddade typ 1% i timmen. Så att det gick inte snabbt. Men det gick. Så nu känner jag mig i någorlunda fas med det i alla fall. Men bara så ni vet det att videosna kommer antagligen komma upp lite senare än vad jag hade önskat. Men det är ju utom min kontroll. Men nu stänger vi ner datorn och så går vi och tar vara på den här otroliga dagen istället. Okej, lunchdags, så det blev en väldigt salig blandning här. Men jag plockade mest från The Asian Corner. Och så glas vitt till det. Nu ska vi ta med oss lite glass till poolen. Hallå igen, beautiful people. And beautiful world. Alltså, jag var faktiskt lite orolig igår. Att jag skulle bli sjösjuk, för att jag kände verkligen av när vi började åka, men jag tror bara man behövde vänja kroppen, för att nu känner jag liksom ingenting. Sov också superbra första natten, så att det verkar inte vara något problem alls. Jag har ju en tendens att lätt bli åksjuk, då ligger väl sjösjuka rätt nära liksom, men det verkar inte alls vara någon fara. Men nu, jag gick faktiskt upp på rummet efter lunchen och sen har jag legat där och klippt video. Jag vill ju försöka få upp de här videorna så nära in på. Jag filmar dem som möjligt. Men det kräver ju även att jag lägger mina timmar på klippning. Ja, och idag har jag sminkat mig lite extra för att det är pappas B-day dinner. Och ikväll ska vi faktiskt äta på en betalrestaurang. Ja, det är väl antagligen lite finare. Alltså det var ingen fel på maten vi åt igår, men den är ju väldigt enkel. Och sen så är de väldigt snabba med att komma ut med rätterna. Så att man märker att de behöver få rullning på hela, vilket man förstår. Men det är ju lite otrevligt när de liksom kommer med varmrätten innan man knappt hunnit äta upp förrätten. Men jag ska gå och knacka på mor och far min och säga att jag är redo. Och så ska jag ha ett par nya klackar som jag dör för. Jag ska visa. Förlåt, men hur fina var inte de här klackarna? Och här ser ni också klänningen. Så ser jag ut. Tokis. Nu har vi slagit oss ner här i det de kallar Central Park. Jag har beställt en liten fördrink. Det blev en Moscow Mule. Väntar in bandet där bakom. Som förhoppningsvis ska dra av några bangers. Oh, alltså det är starka drinkar. Vi hämtar popcorn och Yassi från rummet. En hedrande tredje plats, inte alls så dåligt. Bara sämst. Bra. 175 poäng, lilla Men jag vet inte om tjejerna har liksom valt att verkligen spela dåligt på första plats.
och segrare i dagens jamin. Där hittar vi Jonas Ahlborg, 230.